Hej allesammans, välkomna till kökets middag. Idag kommer jag bjuda på något riktigt asiatiskt. Nämligen en laksashimi-sallad. Riktigt god, fräsch och frisk i smak. Kommer bestå av jättegoda grönsaker och en sjukt, sjukt bra dressing som jag verkligen älskar. Jag har det alltid hemma i kylskåpet, så den sätter vi igång med direkt. Till dressingen så börjar vi med att ha i vatten och soja. Sen går vi med socker och sen ska det i tre ingredienser till. Ingefära, risvinäger och sesamolja. That's it. Såsen ska bara kokas upp med alla ingredienser. Sen ställs den åt sidan och låter den svalna av så det gottar till sig ännu mer. Det blir ännu godare i smak. Laxen sen ska vi skiva sashimi-bit av. Och sashimi är tunt skuret kött. I detta fallet lax. Och det passar så gott tillsammans med den här sojasåsen och de goda fräscha grönsakerna. Grönsakerna jag valt med att ha i den här salladen, det är gurka, morot, bok choy, salladslök, rettika och böngroddar. Lite annorlunda grejer men asiatiskt. Tänk på också att skiva det lite finare, lite annorlunda. För det ger den här härliga känslan. Så lägg ner lite tid på det, då blir det top notch. Gurka, morot och rettika är i skålen. Och nu skivar jag en kålsort som heter bok choy. Och betyder vit grönsak på mitt språk, vilket är kantonesiska. Och i salladen går vi även in med salladslök, min favoritlök. Böngroddar och rostad sesamfrön. Sen vänder vi ihop allting tillsammans med dressingen. Kör på den skivade laxen och sen är beredd att äta. Den här rätten är så sjukt god, nyttig och fräsch. När ni ska servera rålax så pratar med dem i fiskdisken så hjälper de er. När ni skär den så skär ni lite på snedden. Då blir det finare skivor. Salladen är serverad. En helt sjukt god rätt. Fiberrik, näringsrik. Ja, den har ju allt helt enkelt. Lova mig där hemma att ni gör den. Receptet hittar du på köket.se. Och imorgon kommer Lisa Lemke hit och bjuder på paj till kräftskivan. Missa inte det. Vi ses snart igen. Ciao!